33-16 är dygnets maxtemperatur under en sommarvecka var i grader Celsius. För vi 24 där, 28, 27, 24, 25, 30, 24. Kanske man kan göra bättre där. Det var 24. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det var sen bestämt typvärde. Typvärde som flesta så ser vi att vi har 24 där, 24, sen 24 där. Så typvärde. Är lika med 24. Median, vi måste göra ordning på det. Vi kan ta en annan penna där. Den minsta eller den lägsta är 24. 3 gånger då. Och sen vi har 25, 27, 28 och sen 30. Så tar man i mitten. Så har vi 25. Så har vi median. Är 25. Och sen vi har medelvärde. Så om vi adderar allt den här då, den här. Ska visa med mina räknare. Så har vi 24. Addera med 28. Addera med 27. Addera med 24. Addera med 25. Addera med 30. Addera med 24. Är lika med 182. Dividerar vi med 7. Nej, det var inte den som jag skulle visa. Ska jag gå tillbaka. Den här skulle jag visa. Dividerat med 7. Så har jag 26 där. Grader Celsius. De kan vara olika. Men de skulle inte vara långt ifrån varandra. Så det är okej den här. De ligger mellan 24 och 20. Sexta, som ni ser här. 25 är den. Ja. Oh. Och 26, det är okej. Okay. Det finns inga extrema värde. Så de ligger ungefär i den här. Den ska vara... Ja, den skulle representera i alla fall lite mitten där. Så 26 är också okej. Okay. Därför är det mellan 25 och 27 där. Så det är okej. Okay.